Det var en gång en pojke som bodde på Holma i Malmö i en lägenhet tillsammans med sin mamma. Pojken tyckte så mycket om sin mamma. Och en av de roligaste sakerna han visste, det var när mamma skulle göra sig fin. Så fick han sitta med och kamma mammas hår. Och ibland tittade han på när mamma målade sig. Ibland fick han låna lite läppstift av mamma. Han tyckte det var jätteroligt. Och ibland när mamma målade naglarna så fick han också nagellack. Det tyckte han var jättekul. När naglarna hade fina färger. Pojken gick på en förskola alldeles i närheten av där han bodde. På den förskolan fanns det många barn och fröknar. Och fröknarna, de var som fröknade mest. Ibland var de snälla och ibland var de mindre snälla. På den här förskolan, där fanns det ett målarrum. Och det var pojkens favoritrum. Han brukade gå dit och ta fram färgpennorna och sätta sig och rita. Han ritade djur. Stora djur, elefanter och valar. Och mindre djur, hästar och älgar. Och små, små djur som grodor och myror och spindlar. Men han tyckte nog det var roligast ändå att rita prinsessor. Han brukade rita prinsessor med fina klänningar och fint hår och krona på huvudet. På förskolan fanns det några barn som var rätt bråkiga. Och det hände att de kom till honom när han satt och ritade och så sa de: pojkar ska väl inte rita prinsessor? Pojkar ska rita bilar och Spiderman och Batman. Flickor ritar prinsessor. Inte pojkar. Men jag tycker om att rita prinsessor. De där bråkiga barnen, de bråkade med honom nästan jämt. En dag skulle förskolan på utflykt. De åkte med den långa gröna bussen hela vägen till Malmö museum. Och om ni har varit där någon gång så vet ni att där, om man går ner för trappan, finns det akvarier med fiskar i. Det finns fiskar som är små, fiskar som är stora och med olika färger. Och barnen sprang runt och tittade på alla fiskarna. Och i ett annat rum är det alldeles mörkt. För i det rummet finns det djur som är vakna på natten. Och därför måste de ha mörkt, så de vill vara pigga och glada när alla barnen kommer och tittar på dem. Där finns fladdermöss som äter bananer och apelsiner och flyger omkring där inne. Det finns ormar och det finns ödlor, grodor. En del av grodorna är giftiga. Och det är tur att de är instängda i terrarier, glasburar. Längst ner i det där mörka rummet finns det spindlar. Och pojken, han gick hela vägen ner och tittade på spindlarna. Det fanns stora spindlar med långa, håriga ben. Och små, små spindlar som byggde spindelnät. Pojken såg att i ett av terrarierna så fanns det ingen spindel. Hur han än försökte se om den kanske hade gömt sig bakom någon liten sten eller pinne, så såg han ingen spindel. Han stod där och tittade så länge att han märkte inte att alla barnen och fröknarna gick ut från det mörka rummet. Och han blev alldeles ensam kvar där inne. Rätt som det var så var det något som kittlades i nacken. Och pojken tog dit handen. Och när han satte handen i nacken, då kände han hur någonting bet till. Aj! Och när han tog fram handen, då satte en liten spindel där. Den hade nog blivit rädd när han hade tagit handen på den. Kanske var det den som hade rymt. Spindeln gjorde en spindeltråd ner på golvet och sprang och gömde sig i ett av de mörka rummen, mörka hörnen i det mörka rummet. Pojken försökte se den, men den var helt försvunnen i mörkret. Då kom en av fröknarna tillbaka. Var har du varit? Vi har letat efter dig överallt. Du får inte springa din väg på det där viset. Jag har inte sprungit min väg. Jag har varit här hela tiden. Och fröken, det var en spindel som kröp. Ja, här finns jättemånga spindlar och massor med andra djur. Kom nu, vi ska äta och alla väntar. Så tog fröken pojken i handen och gick iväg. Pojken hade inte alls lust att äta. Han kände sig jättekonstig i magen och
Nej, han fick inte ner sin matsäck alls. Och när de skulle åka med bussen hem, då var han så trött så han ville bara sova. När de kom tillbaka till förskolan så kände fröken honom på pannan. Han var brännhet som ett eld. Och fröken ringde genast till mamma. Du måste komma och hämta ditt barn, därför att han har fått feber. Mamma skyndade sig från jobbet det fortast hon kunde. Och så tog hon med sig pojken till doktorn. Och doktorn undersökte honom, tittade i ögonen, i öronen och ner i halsen. Till och med stack pojken i fingret för att se om han hade fått några bakterier. Pojken fick plåster på. Han tänkte inte på att säga att han hade blivit faktiskt biten av en spindel. Han var så trött. Doktorn sa, det är nog bara ett virus. Ingen fara. Han kan gå hem och vila sig och dricka mycket vatten. Så mamma tog med pojken hem. Han gick direkt till sin säng och la sig och somnade. Han sov och sov och sov. Hela natten sov han, hela dagen och hela natten igen. När han vaknade, då kände han sig pigg. Frisk och stark och han ville gå och leka. Så mamma lämnade honom i förskolan. Han gick direkt till målarrummet, tog fram sina älsklingspennor och satte sig och började rita. Han ritade en prinsessa. Och det var nog den finaste prinsessan han hade ritat någonsin. Den hade spindelnätsmönster på hela klänningen. Då kom de bråkiga barnen. Sitter du här och ritar prinsessor nu igen? Jag har sagt till dig att pojkar får inte rita prinsessor. Då blev pojken arg. Jag får väl rita prinsessor om jag vill det. Det är väl inte ni som bestämmer. Pojkar får rita vad de vill och flickor får rita vad de vill. Det får de bestämma själv. Då blev de bråkiga barnen arga. De drog ner pojken från stolen och så började de knuffa honom. Och alla stod där runt omkring och knuffade på pojken. Han ville inte alls bråka. Han ville bara vara i fred. Men de slutade inte att knuffas. Till slut så måste han. Sluta! Låt mig vara! Alla barnen ramlade ner på golvet. Och så tittade de på pojken. Va? Vi visste inte att du var så stark. Inte jag heller, sa pojken. Och så satte han sig på stolen och fortsatte att rita färdigt sin prinsessa. Resten av dagen fick han vara i fred. De bråkiga barnen, de bråkade inte mera med honom. Och när mamma kom och hämtade honom på eftermiddagen, då var det så fint väder ute, så han ville inte gå in. Han ville vara ute och leka. Det fanns ingen annan ute på lekplatsen. Pojken hade den alldeles för sig själv. Han klättrade upp, ända högst upp i klätterställningen. Det hade han aldrig vågat förut. Men nu tyckte han det var hur lätt som helst. Och han gungade högt med gungorna. Plötsligt så hörde han ett ljud. Mjau! Mjau! Han tittade sig omkring, men han kunde inte se någon katt någonstans. Mjau! Där uppe satt katten på en balkong på femte våningen. Det var jättehögt upp och pojken han kunde inte nå dit. Han gick fram till porten och försökte att öppna den. Men den var låst och han kunde inte koden till den porten. Det var en sån där balkong med glasfönster som någon hade dragit för och stängt hela balkongen. Och katten satt på räcket och kunde inte komma in. Och inte kunde den komma ner heller. Pojken tyckte så synd om den. Han försökte sträcka sig upp fast han egentligen visste att det var alldeles för högt. Men av någon anledning så gjorde han så här med fingrarna. Och när han gjorde det så sa det psst. Och det flög spindeltråd ut från hans händer och fastnade på väggen. Precis bredvid balkongen. Pojken kunde klättra upp på väggen. Och ta katten i famnen och klättra ner igen. Katten strök sig mot hans kinder och jamade. Och när han satte ner den så sprang den glad iväg. Pojken stod kvar och tittade på sina händer. Vad var
var det som hade hänt? Kom det spindeltråd från hans händer? Han provade igen. Psst! Tråden flög fram och fastnade i buskarna. Hur hade han fått spindelkrafter? Precis som Spider-Man. Spindel. Den måste ha lämnat någon magisk saft där. Så han hade blivit förvandlad. Han tittade sig omkring. Det var många fönster på husen runt omkring. Där många kunde titta ut. Han gick runt hörnet på huset. Och där, på den väggen, fanns det inga fönster. Han provade igen. Psst! Det funkade. Han klättrade upp, hela vägen upp. Ända till taket på huset klättrade han. Och där, var det ingen som kunde se honom. Han gjorde kullerbyttor, han hoppade, han skuttade och övade sig och tränade. Han höll på ända tills han blev hungrig. Och då gick han hem till mamma och fick kvällsmat. Men han berättade inte för mamma vad som hade hänt. Han tänkte, tänk om hon blir arg på mig. För att jag inte har sagt något om spindeln. Tänk om hon blir ledsen eller orolig. Nej, det är nog bäst att det får vara hemligt ett tag till. Så han gick och la sig utan att säga någonting till mamma. Och nästa dag gick han till förskolan precis som vanligt. Den här dagen var det inga bråkiga barn som bråkade med honom. De kom ihåg hur stark han var. Han fick vara i fred. Men när alla var ute på gården och skulle leka och cykla och gräva, då såg han att de bråkiga barnen, de hade gått fram till ett litet barn och börjat bråka med det istället. Ett litet barn som inte kunde komma undan och som inte kunde försvara sig. Pojken blev jättearg. Han gick fram till dem och så sa han: "Vad håller ni på med? Ni vågar inte bråka med mig för att jag är för stark. Men ni vågar bråka med någon som är liten och som inte kan försvara sig. Ni borde skämmas, tycker jag. Och så borde ni gå och göra något annat. Varför går ni inte och leker?" De bråkiga barnen, de gick faktiskt iväg och började leka. Och jag vet inte om de slutade bråka helt och hållet. Men på den förskolan fanns i alla fall spindelpojken och kunde säga till dem. Snabbt, snabbt, snutt, så var sagan.